Välkomna till den här presentationen av utgångspunkt 3 i pedagogiska grunder. Något om etik i den etiska referensramen. Och vi som sitter här, det är Mikael Lindholm, det är David Bergman, det är Håkan Silver och jag heter Mikael Gudmundsson. Så jag börjar med att ställa den direkta frågan egentligen. Varför har vi en utgångspunkt i kapitel 1 om etik, den etiska referensramen? Vad säger du, Håkan? Ja, men det är alltså, i det stora så är ju professionsyrkena bygger ju en del av sina beslutsfattande utifrån det etiska perspektivet. Och det gör ju att det är en del i verksamheten, oavsett om det är operativ verksamhet eller om det är utbildning. Så det ramlar ju ner på att det blir etiska frågor. Alltså själva dödandet är ju en etisk fråga. Så där måste man förstå att det finns en bindning där emellan. Och i det här fallet har vi ju då kallat den här etiska perspektivet som en etisk referensram. Och jag tyckte David hade ett bra uttryck, det här med den etiska kompassen har vi uttryckt. Men det här blir ju lite mer ett preciserat område som vi vill prata om då. Och det är ju det handlar om i den här utgångspunkten. Inom det militära har vi också den där ständiga utbildningsparadoxen. Vi utbildar ju för att kunna verka i väpnad strid. Men inom fredstid så kan vi av etiska och praktiska skäl inte utsätta människor för strid. Utan vi handlar ju ofta i det där dilemmat att någonstans utsätta människor för så extrema situationer som möjligt inom etiska gränser. För att bättre förbereda dem för extrema situationer. Och när vi gör det som utbildare så är det väldigt avgörande att vi har en väldigt genomtänkt etik och kan möta människor. Och just som vi pratar om en etisk kompass, i vilken riktning så ska vi gå, så pratar vi också nu mycket om en etisk referensram. Hur långt kan vi gå för att utbilda människor för den extrema situationen och på vilket sätt gör vi det? Och då ser vi att vi har ett antal faktorer som påverkar just den etiska referensramen, hur vi kan förhålla oss i militär utbildning. Hur ser man på kontextens betydelse då? Alltså, vi som organisation i Försvarsmakten och förväntas lösa de här uppgifterna i väldigt speciella situationer. Vad har det här sammanhanget, kontexten, för betydelse ur ett etiskt perspektiv? David är inne på något väldigt viktigt. Alltså det här etiska perspektivet som vi prövas i och den referensramen i utbildningen, den är ju kontextuell, alltså den har ju ett sammanhang med att det är utövandet av våldet. Det är en speciell situation av att det kanske är samhället som är upplöst. Och det gör ju att vi måste öva och träna just ramen av etiken, men också de här situationerna i utbildning och övning. Och det är en paradox då, som det står i boken, att det är väldigt svårt att göra det. Och att eftersträva den här realismen för att just utöva i den här kontexten är oerhört viktigt då. Och det måste man ju testa och pröva. Vad är gränsen åt ena hållet och åt andra hållet då? Så kontextuellt så är det oerhört viktigt att liksom hamna i den här situationen. För det är ju där vi ska verka sedan då. Så det är oerhört viktigt. Vad säger du då? Ja, kontexten är ju två. Dels är det den extrema situationen som vi tränar inför, som faktiskt är väpnad strid. Där vi kan se dels att vi måste ta någon annan människas liv till det yttersta, men också riskera vårt eget liv. Det kan vara en bristande samhällsstruktur, det kan vara väpnade grupper, det kan vara irreguljära grupper som inte följer krigets lagar, som genomför övergrepp. Men när vi tränar inför det här så ska vi också tänka att huvuddelen av tiden lever ju i den vardagliga kontexten här hemma i Sverige. Och vi har också ett antal arbetsgivare, eller våra uppdragsgivare är ju det svenska folket, och vi ska ju hela tiden kunna försvara den utbildning vi gör och verka i det samhället där hemma, vilket gör att vi måste kunna fungera i båda de kontexterna. Utbilda en vardaglig kontext för att verka i den extrema. Och då är det lätt att förstå att som organisation, alltså Försvarsmakten, äger ett antal frågor kring etik inom den egna organisationen som skiljer sig kanske från andra organisationer. Vore det ett korrekt antagande? Ja, absolut. Alltså, vi anses ju vara en profession, så alltså, vi har ju en yrkeskodex.
vi har en väldigt, väldigt tydlig etik från organisationen att det är de här ramarna vi ska följa. Vi har ju väldigt tydliga normer och vi har ju väldigt tydliga hederskodexar som vi måste följa som krigsmän och som soldater. Vilket gör att det finns ju de som jag socialiseras in i. Att jag ska aldrig lämna någon sårad kamrat till exempel. Jag ska alltid ta hand om någon. Jag ska alltid lösa uppgiften. Och det finns de där som vi socialiseras in i väldigt hårt. Som faktiskt jag måste anamma som individ. Som faktiskt organisationen styr hur jag ska se på vissa frågor. Precis som du beskriver David. De här normerna och handlingsmönsterna som vi har. Det är ju ett syfte att det ska fungera. För hade vi inte dem, så hade vi ju begränsat våra sätt att vara och vara effektiva, kanske felaktigt då, men just att kunna fungera i den rollen vi gör. Och då, den här socialiseringen mellan de olika individerna är ju en framgång. Och då måste man ju ta vara på det organisatoriskt sett. Vad är de här? Och då måste man ju också veta att initiativförmåga är en väldigt viktig del för en militär organisering. Ta hand om, ta vara på varandra, för det är ett kollektivt perspektiv. Bara kollektiv och initiativ bygger ju en form av handlingsmönster hos individerna i organisationen. Så det är viktiga delar att kunna liksom både belysa dem och se att de finns där för funktionaliteten av den här organisationen. Du är inne på, du nämnde det Håkan här om individen och kollektivet. Kan man se det på det viset att de värderingarna man har som individ, alltså den egna moralen på något sätt, att den kan utmanas av den etiken som finns inom organisationen, att det är någon form av, kan uppstå någon form av konflikt där mellan, finns det någon sådan koppling? Ja, men det är absolut. Vi kommer ju en del till det i flera av de här utgångspunkterna, men en del av det är ju att man utmanar, som David också säger, väldigt extrema situationer. Och det gör ju att min moral kanske säger och mitt goda sinne säger att nej, jag är motståndare till att ta till vapen i just den här situationen. Men jag måste göra det för att jag ska lösa min uppgift. Och det blir ju en intern konflikt då givetvis, att jag ska kliva de här stegen och göra de här sakerna. För det är normer som den här organisationen har. Att ta till väpnat våld eller dödligt våld. Men jag ska ju också gå den resan till att göra det. Så det är ju en konflikt i sig då. Och det är en viktig konflikt att hantera. Och det måste man diskutera och reflektera över då. Jag tror man ska se dem också i viss mån som kompletterande. Därför att organisationen kommer ju alltid att ha en viss etik och vissa normer. Men gemensamt är också att när de möter den kontexten som vi tidigare har pratat om så kommer ingen situation att se den andra lik. Utan jag som individ kommer alltid ställa sig inför situationer i kontexten där det oftast inte finns något absolut rätt eller fel. Utan jag måste tillämpa organisationens etiska förhållningssätt och försöka hitta den bästa lösningen. Och då är det lika avgörande att jag dels kan organisationens etiska referensram, men att också jag som individ har en genomtänkt etik och kan tillämpa den för att fatta svåra beslut. Så någonstans, de här tre är ju överlappande men i viss mån också kompletterande. Att någonstans ha en organisationsetik, en väl genomtänkt individuell etisk referensram för att kunna tillämpa i kontextens etiska ram. Du var inne på det, David, med den etiska referensramen och då kan man ju fundera lite grann på hur skapas en etisk referensram? Hur kan man medverka till att en sådan referensram uppstår där det finns någonting som är innanför och någonting annat som finns utanför den här ramen? Ja, självklart har vi en del som vi faktiskt socialiseras in i. Någonstans, alla utbildas ju in i den här uniformen och uniformen betyder ju uniform. Jag stöps ju en och samma form, men sen så formar vi alla våra referensram i de olika förband vi tillhör, de olika utbildningssituationer vi ställs inför och de olika människor vi möter, de olika soldater som kommer in. Vilket gör att den etiska referensramen, det är ju ingen fast tavelram utan det är ju en gräns vi ständigt måste faktiskt arbeta med och anpassa de kontexter vi möter. Som att ständigt utvärdera och reflektera över de saker man själv har upplevt eller som man ser andra uppleva är ju en nyckel i det hela. Och att faktiskt kunna ha den diskussionen i det lilla i arbetslaget som vi sitter nu eller i större, mer formella sammanhang. Ja, för det är ju inte statiskt, det är ju en dynamik i det här. Hade vi jobbat på ett löpande band i en industri så hade det varit statiskt, men det här händer ju
precis som David är inne på, kontexten förändras, det är osäkerheter och jag måste ha bearbetat min referensram innan jag kommer in i de här situationerna. För när det väl händer, då agerar jag. Och då måste man ha jobbat med de här grejerna innan. Reflekterat, funderat, tagit fram och lyft fram för sig själv. Vad innebär det här etiska perspektivet? Det är en väldigt väsentlig del i för att kunna utveckla och hantera den här referensramen, då, etiska. Mm.